Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንይኩም ሄሰን ግጽ ፈሻምሊን ግጽ ስሞዱ ግጽ ፍሪድ ወርሜር ሎም ድማ ነዝ መዓልት ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጽና ኣለና och då har vi kommit med det levande ordet för den här dagen. ሎሚ ኣይትኮነኑ ዝብል ቃል ኢና ክንርኢ Och dagens ord som vi kommer kolla på det är lev inte i fördömelse. ሮሜ 8:1 I Romarbrevet kapitel 8 vers 1 እምበኣር ሕጂ ነቶም ብክርስቶስ ኢየሱስ ዘለዉ ኮነነ የብሎምን så står det: så finns nu ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. ካብታ ንክርስቶስ ዝተቀበልናላ መዓልቲ ጀሚርና ካብ ናይ ኮነነ ዓለም ሓራውፂና ኢና Från den dagen vi tog emot Herren Jesus Kristus in i våra liv, det är den dagen vi kom ut från fördömelse. ማንም ብክርስቶስ ዘሎ ኮነነ ይብሉን Vem än det är som är i Kristus har inte fördömelse över sitt ስለዚ liv. ዝተኮነነ ኣእምሮ ኣያሃልኹም Så ha inte ett sinne som är fördömd. ዲያብሎስ ካፍቶም ሓደ ዝጥቀመሎም ማዓጹ ዝተኮነነ ኣእምሮ እዩ En av de verktyg som fienden använder mot var och en kristna, det är ett fördömelsetankesätt. ዝተኮነነ ኣእምሮ ናይ ሰይጣን መሳርሒ እዩ Ett fördömd sinne, det är ett verktyg från Satan. ሰይጣን ብቐሊሉ ከጥቅዖ ዝኽእል ኣእምሮ እዩ Det är ett sinne där fienden kan attackera hur lätt som helst då. እንተ ደኣ ሰይጣን ከጥቅዖኩም ደይትደልይኹምኩም Så om ni vill vara beskyddade från fienden och inte vill bli attackerade under hans fest, ካብ ኮነነ ካብ ክሲ ኣእምሮኹም ሓራ ግበሩ så sätt ert sinne fri från all fördömelse. ወላ ብዝተጋግኹምዎ ጌጋ ክኹንነኩም ኣይተፍቅዱሉ Så även de misstag som ni har gjort, låt han inte fördöma er av de misstagen. እንተ ደኾንኩም ንኣምላኽኩም ተበርታዕኩም ንኣምላኽኩም Så om ni är svaga, det är för er Herre. Om ni är starka, det är för er Herre. ናይ ማንም ጉዳይ ኣይኮነን Det är inte någon annan situation. ማንም በቲ ዝደኾንኩምዎ ድኻም ኣትዩ ክኹንነኩም ሰብ ይኹን ሰባኺ ይኹን ሰይጣን ይኹን ኣይተፍቅዱ Så tillåt inte vem än det är, om det är människa eller om det är fienden, anklaga er och fördöma er för det misstag ni har gjort. ምክንያቱ ብዝተኾነነ ኣእምሮ ካብ ውድቀት ኣይትስኣን እዩ Så ett sinne som är fördömt kan inte resa sig upp från det platsen den har fallit ifrån. ዝተኾነነ ኣእምሮ መሊስካ ብሓጢኣት ከም ትነብር እዩ ዝገብረካ Ett fördömt sinne, det den gör är att den låter dig fortsätta leva i det synden, i det fallenheten. ስለዚ ካብ ሓጢኣት ካብ ኩሉ ነፃ ኾንኩም ክትነብሩ ትደልዩ ተኾንኩም Så om ni vill leva fri från all synd och från all fördömelse, ሓርነት ብክርስቶስ ኣብ ህይወትኩም ከተስተማቕርዎ ትደልዩ እንተኾንኩም om ni vill njuta av den friheten som ni har fått i Kristus Jesus, ዝተኾነነ ኣእምሮ ኣይሃልኹም så ha inte ett sinne som är fördömd. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ሮሜ 8:2 I Romarbrevet kapitel 8 vers 2 እቲ ኣብ ክርስቶስ ኢየሱስ ዘሎ ሕጊ መንፈስ ህይወት ካብቲ ሕጊ ሓጢኣት ሞት ሓራ ኣውፂኒ ኢሉ det står: livets andelag har i Kristus Jesus gjort mig fri från syndens och dödens lag. ሪኹም ናይ ክርስትና ህይወት ካብ ሕጊ ሞትን ሓጢኣትን ሓራ ዝወፃናሉ ህይወት እዩ Så det kristna livet, det är ett liv som har satt oss fri från dödens lag och syndens fäste. ስለዚ ናይ ሓርነት ኣእምሮ ይሃልኹም Så ha ett sinne som är i frihet. ኣይትኮነኑ ኣይትከሰሱ Så var inte fördömda. ኣእምሮኹም ናጽነት ይሃልዎ Så låt ert sinne ha friheten. ነቲ ክፉእ ዝኾነ ነገሩ ንህይወትኩም ከባላሹ መዓልትኹም ከጸልመት ኣይተፍቅዱሉ Så tillåt inte fienden förstöra era dagar, era timmar genom fördömelse. ኣምላኽ ኣይኮንነናን እዩ Gud fördömer oss inte. ምክንያቱ ኣምላኽ ባዕሉ እቶም ኣብ ክርስቶስ ዘለዉ ሲኮነነ የብሎምን ኢሉና እዩ Och det är för att Gud själv har sagt så finns det ingen fördömelse för dem som är i Kristus Jesus. ክርስቶስ ጽድቅኹም እዩ Så Kristus är rättfärdighet. ክርስቶስ ህይወትኩም እዩ Kristus är ert liv. ክርስቶስ ቅድስናኹም እዩ Kristus är er helgelse. ብምንምን ብማንምን ከይትኾነኑ Så var inte fördömd på något sätt. ስለዚ እምሮኹም ሎም ብሓርነት አንብርዎ Så låt ert sinne leva i frihet idag. ህይወትኩም ሽዑ ከመይ ከም ዝኾን ክትርእይዎ ኢኹም Och då kommer ni få se hur ert liv bara går framåt. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም Guds frid.